Bam, alright allihopa, välkomna till den video, jävla kul att ha dig där. Fan, jag ska alltid fina alltså. Välkommen till den video, fett kul att ha dig här. Hoppas ni mår fett dunder. Det är helg, det är lördag, man mår bra. Ett steg närmare studenten, det känns jävligt nice. Så vi chillar bara här i Stockholms gröna skogar. Vi har det bra, vi har det trevligt. Guldlåten är på, och vet du vad det är dags för idag? Ringa lite följare, ringa lite prenumeranter, ringa lite supporters, ringa lite kings, lite konungar, lite ching chong, motherfucking pling plong. Så, idag ska vi hitta en telefon. Jag tror jag har en telefon hemma, kanske? Jag tror jag, ja. Vi ska ringa lite folk och bara kolla vad de har att säga. Men, förra gången då ringde jag bara och sa bara, tjena, vad hände? Allt bra eller? Men idag tänkte jag spice till lite. Idag tänkte jag kinga till lite och ha lite frågesport. Och om man gissar rätt på tre frågor, då får man ett pris. Ett pris, jag vet inte vad det är, ett pris. Skitsamma, häng med. Hatten av, hur kör vi? Du kan inte säga det där. Det är Mr. French slogan. Va? De har som slogan, alltså bara hatten av, klänen på, hatten av. Nej, men va? Kalla. Hej, vad fan, det är Dulle satt ju. Tänk att den här hatten har varit på en kryssning. En kryssning i 24 timmar med Dulle. Den här hatten har varit med mycket, det är lite sjukt egentligen. Jävla mycket koldioxid. Kukulianus, flianus. Gäller att klappa den och ta hand om den. Det är ingen skuffa dieta. Det var vi som såhär mimat det. Nej, men vad fan? YouTube så 99% prenumererar in. En per... Ser ni det här? Ser ni? 1% prenumererar. 99% prenumererar på YouTube-kanalen. Alltså vänta. Ni kollar på mina videos men ni prenumererar inte. Ja, det är så jävla mycket snack om det där att en viss procent inte prenumererar som kollar på videorna. 99%! Är det acceptabelt? Det är det inte alls. Se till att den där prenumerera-knappen blir tryckt nu. Jag väntar. Är du klar? Vänta. Ge mig några sekunder. Ja, prenumerera nu. Nu ringer vi lite prenumeranter, let's fucking go! Innan vi fortsätter vill jag bara säga att den här snuppen jag snackar här just nu är i samarbete med Cat. Cat är ett mobilspel för Android och iPhone, alltså eller iOS om man säger så. Apple iPhone och Android, nice. Om du är intresserad av att höra om nya spel eller spel du inte känner till och så vidare sen innan, så lyssna kvar på det här, för jag tror du kan digga det ändå ett mobilspel. I spelet så är du som en street cat som ska liksom fightas och slåss mot andra liksom street catter. Ja men vad man ska säga, ungefär sådär. Du har liksom en robotbil som du kör och kan uppgradera och ändra om och justera liksom massa grejer liksom, så bara kör ni bara. Bam. Du kan även anpassa din liksom cat, en katt liksom, hur den ska se ut, alltså kläder, hattar, mössor och allt möjligt om ja men hur du vill att den ska se ut helt enkelt. Och sen möter andra och bara slåss och kör och bara bam, någon annan. Vem du kan vara mig, jag vet inte, det kan vara Herbert, det kan vara kingen helt enkelt. Ni möts online och vinner. Spelet är gratis, bara glöm inte bort det. Det finns också ett championship mode där du kan spela mot folk som ja, men inte är online, men de har liksom varit det. Så du möter dem ändå, även fast de är inte liksom inne i spelet. Vilket kan vara jävligt skönt, så du liksom slipper vänta på att de liksom ska komma in i spelet och vara online helt enkelt. Och med hjälp av det kan du liksom möta den som ligger topp 1 liksom rankad bäst i världen. Och så kan du liksom ja, men kolla vad den har för bil och så vidare. Så kanske du kan justera din så att den blir lite bättre. Ingen aning. Massa grejer finns att göra i alla fall. Sen har de också ett all-star mode som utspelas 2 gånger i månaden. Och det här är ett stort turnering. Och den är för alla som har klarat av level 5 eller nivå 5, vad man nu vill kalla. Och det är alltid liksom nya olika arenor. Och det kan vara, ja men ibland kör du på så här eld och grejer, ibland vatten och ibland sten. Vad det nu kan vara, massa olika grejer helt enkelt. Så det är, den är nice med en all-star turnering. Fan, jag ska vinna nästa månad, tänkte jag faktiskt. Ja, tänkte jag, ja. Du ser mig nästa månad. Du kan även liksom spela med dina poler, ni kan gå upp liksom 3-4 stycken och ja, men liksom ta över andra liksom ställen och så vidare i spelet. Så det är ändå nice att man liksom inte bara behöver spela ensam, att man kan köra med sina poler också med dem. Vilket är sjukt fett faktiskt. Och med det sagt så vill jag bara säga att det finns en länk till spelet här down below i beskrivningen. Och om du använder min länk, just den här, bam, här under, då kommer du få lite såhär, ja men extra belöningar, en liten bonus kan man säga, en startbonus när ni installerar spelet ifrån den länken. Så gör det om ni är sugna på spelet, det finns på Android och iOS. Så fortsätt med videon. Så vinner jag på Insta Story. Jag tänkte lägga upp en bild på Insta och ja men skriva såhär bara, ja men skicka era nummer i DM så ringer jag upp er. Så ska man, just, vad ska jag ens ha för frågor? Tre frågor. Okej, okay, ja, vi kommer på någonting. Jag ber dem skicka sitt nummer i DM och så kommer jag ringa upp. Vi ringer upp några stycken, kanske 5-6 stycken. Så vi ser vad de har att säga och kolla om de kan svara rätt på frågorna helt enkelt. Så vi lägger upp en story så syns vi när den är uppe och har varit uppe ett tag och vi har fått in lite nummer. Jag vet inte om det kommer gå snabbt eller inte. Förra gången gick det och jävligt snabbt. Okej, vi ses snart i alla fall. I got two.
One for the king, one for the konung. Nu såhär, jag har två telefoner. En där jag kollar DMs på med nummer. Och den här telefonen är så här ett kontantkortsnummer och så vidare. Så nu tror ju folk att de bara, oh yes, jag har Samuels nummer. Yes, jag kan busringa. Men nej, det kan du inte. Det här numret går inte att ringa upp till igen. Det är bara jag ska ringa på. Ja, alltså jag vet nu, Daniel, jag var rädd att vi inte skulle få några DMs här. Det är många. Det är jävligt många. Okej, vi har tre frågor vi ska ställa dem. Och det är, när startade jag min YouTube-kanal? Vilket år? Alltså jag vet inte, jag måste vara dubbelkolla. Helt ärligt, jag tror det är 2013. Nej, 12. Jag vet faktiskt inte. Det var 2013. Oj, tjena. Jag hade fan fel själv på det. Så om de gissar rätt på att jag startade min YouTube-kanal 2013, då får de ett poäng. Sen kommer jag fråga, om jag är sugen på burgare en vacker dag, vart går jag käka mina hamburgare någonstans? Om de svarar bapp, då får de en poäng till. Och sen är då den sista frågan, och det är, vad brukar jag kalla en sån här trevlig växt för? Sen är de så baja, ja men då har de tre poäng. Och ändå då, då får de en follow på mig på Instagram. Och då får en follow närmare miljonen, närmare kaninen. Och sen är jag riktig King Kong, då går in och likar lite bilder på Instagram och bara slänger en kommentar och sådär. Okej, det är ingen värstingpris egentligen, men jag tänkte så här, någonting måste man ändå ha. Jag ska bli skitglad om jag fick en follow på Instagram. Jag heter Sampe VT på Instagram, by the way. Om ni vill följa mig så gå in där och följ, vad fan. Ring mig så får du content, skriver någon. Okej. Ja, vi ringer. Okej, Lukas heter han, Lukas. Han har skickat sitt nummer nu den här, när vi gjorde förra videon. Alltså det var, Daniel, det var augusti, 31 augusti. Han är riktigt OG ju. Pengar på ditt kontantkort. Och där tror jag vi kan ringa, nu kollar vi. Hello. Tjena Lukas, det är Samuel. Ja, det är... vad, du sa att du var content. Hallå. Hallå på. Hallå på. Okej, okay, den här grabben verkar vara en konung, okej. Ja, det kryssar. Ah, tjena, det är Samuel. Du är Samuel. Tjena. Du är Samuel. Va? Hype. Du ringde. Ja, jag ringde fan, det gjorde jag ju fan, helvete. Jag vet inte, okej, lyssna nu. Lyssna riktigt noga nu, grabbar. Det är en frågesport, jag spelar in en frågesport här, okej? Jag kommer ställa tre frågor till er. Om ni svarar rätt på alla, då kommer jag göra en cool grej. Okej. Den första frågan lyder, okej, ni får 10 sekunder på er att svara per fråga. Okej, den första frågan lyder, vilket år startade jag med YouTube-kanal? Nej, jag vet inte. 5 sekunder kvar. 2015, är ditt korrekta svar? Ja. Fel! Okej, vi rullar vidare. Ja. Det är en varm sommardag, du vet, jag har precis varit och tränat. Jag är lite hungrig, jag är sugen på en hamburgare. Vart drar jag då? Bapp! Det är rätt svar, du är kung, okej. Okay. Då är min sista fråga så här. Vad kallar jag en planta för? En växt för? Du bara, ja. Kung! Okej, ni är kings ändå. Det ska jag ändå säga till er. Ni har bra koll. Jag startar faktiskt... King Ja, king är du med. Jag startade faktiskt min YouTube-kanal år 2013. Jag trodde det var 2012, men jag hade... Ja, okej. Ja, men vad fan, vad gör ni då? Vad händer? Hemma, kom film. Hemma, kolla på film, det är solen skiner ju, vad fan. Jo, jag vet, går det med läppen annars? Jag har varit sjuk nu alltså, det är det. Ja, jag står det på YouTube. Men jag tror det blir gym imorgon faktiskt, så då är jag nog back on track. Så det borde nog gå bra faktiskt. Men vad fan, ni vill inte hälsa något kul då? Vi filmar ändå här. Ja, Adam har tjunit, byggde han på Snap, åh herregud. Aha, okej. Okay. Jag frågade om du ville hälsa något kul, inte en shoutout. Glad sommar, jag skulle inte säga att det är sommar nu för det är fan 10 grader ute. Men ja, glad sommar på dig med. Sköna grabbar, de hade tyvärr fel på första frågan. Jag tror fan typ alla kommer ha fel på den. Okej, det är en grabb som har skickat sin polares nummer. Så han vet inte att jag kommer ringa. Så vi ringer här nu och så bara blir det så här surprise king för han. Nu undrar vad det är för musik i bakgrunden, så är det Theo. En brorsa som dunk. Du har kommit till 073. Lämna gärna ett meddelande efter tonen. Nää, men tjenare King Kongen, det var Samuel Veto här, back on the motherfucking track. Någon skickade sitt nummer som bara bänkar 115, by the way. Jävlar, han bänkar 115, ja, vi tar och ringer upp en konung här. Hallå. Tjena. Tjena. Vad händer Sebbe? Jag sitter med boysen och kollar lite YouTube. Lite YouTube? Ja, så är det. Ja, ni kollar, vad kollar ni på YouTube då? Ja, nej. Oj, kung. Okej. Jag tycker att du bänkar lite. Ja, jag vet. Hur gammal är du då? Jag är 16.
Du är 16 och Benke 115. Det där är riktigt, det där är redigt bra. Okej, nu är det så här. Jag har tre frågor till dig. Och om du svarar rätt på alla tre, då är du en konung helt enkelt. Jag tänker så här. Du får 10 sekunder att svara på varje fråga. Kan du det här? Ja. Jag säger det, den föregående jag ringde hade fel på en, men rätt på två. Är du redo? Vilket år startade jag min YouTube-kanal? 2015. Fan, det sa de andra också. De sa fel. Det är fel. 2013 är rätt. 13 är rätt. Okej, men vi kör vidare med nästa fråga. Vad skulle jag kalla en planta för istället? Subaya. Okej, helt rätt, helt rätt. Bra svar. Om jag är sugen på en hamburgare, vart går jag helst och käkar? Kung, okej. Ja, han hade dött exakt som förra. Han sa exakt samma grej som förra. Alltså samma årtal och allting. Okej, men du är kung ändå. Men vad fan, vad händer annars då? Ja, ingenting, kanske blir någon galej sen. Vad sa du, kanske blir någon vadå? Galej. Vad är det för något? Ja, party. Nice. Galej, sa du det? Ja, galej. Ja, jag har aldrig hört talas om det hela mitt liv. Det ordet. Var kommer du på? Var kommer du ifrån? Jag sa en KB. Karlby. Okej. Ja, men jag har hört det någon gång, men jag har ingen aning vart det är. Jävla, okej, nice. Ja, men hoppas det blir lite nice galej ikväll då. Ja, fan vad dunder. Nu ska jag chilla iväg och köra lite bänkpress. Ja, det behövs. Ha det bra, tjena. Galej, sa han galej. Fest, det är fan sant, galej. Det betyder fan fest. Jag har aldrig hört talas om det, alltså aldrig. Okej, vi har fått ett DM här av en snubbe. Han har ingen profilbild. Eller, alltså han har bara typ, han har ingen profilbild, men han har 7 inlägg och bra profil och ingen profilbild. Vi ringer, han skickar sitt nummer, inget annat. Så vi se, helt enkelt. Tjena, det är Sampe, Samuel. Exakt, YouTube och sådär. Okej, lugn. Vad då ringer du med då? Nej men har jag dolt? Driver du? Nej, förlåt, men jag vet inte att folk ska så här hitta mitt nummer kanske. Alltså Okej. Du. Lugna ner dig. Okej, du skickar ditt nummer i DM och du vill att jag ringer upp dig. Jag ringer upp dig och du beter dig som en fucking kratta, som en jag vet inte vad. Jag lyssnar. Kör då. Ja. Okej. Du, alltså helt ärligt. Du, har du tänkt på så här ställa upp, alltså så här satsa inom komikerbranschen? Jag tror du hade platsat rätt bra där. Okej. Alltså du påminner. Vet du vad Harakiri Helldog hade sagt om dig? Ett nättroll är vad det är. Vilken nättroll, man? Fuck, snacka. Okej, jag vet inte. Okej, men lyssna. Du får tycka vad du vill, jag bryr mig inte. Okej, skitsamma. Jag tänker så här. Jag har tre frågor jag tänkte ställa dig. Ja, men du skickar ditt nummer, vad fan. Okej, lyssna nu. Nej, lyssna. Låt mig bara ställa tre frågor till dig. Du får tycka vad du vill om mig. Jag skiter i det, jag bryr mig inte, okej? Du är fortfarande en rutten kratta. Men lyssna nu. Vilket år startade jag min YouTube-kanal? Ja. Det var snälla, vet du. Det är fitlet, mannen. Den har jag kan faktiskt. Bror, alltså vet du. Du startade så fort du fick min... Och jag ska bara säga en sak. Du påminner om en snubbe som heter Gregor som vi ringde förra gången vi filmade såna här videor. Men jag vet inte fan, alltså du verkar vara på dåligt humör. Alltså så här, helt ärligt. Nu jag ska fan rulla vidare nu. Du får ha det skit eller någonting, jag menar. Din lilla
Ja, ja. Det där var nog min största hater. Okej, okay, jag ska vara ärlig. Jag har, när vi har gjort så här ring så här grejer innan. Det har varit några sådana innan. Men alltså då har de skrivit en Insta-DM efter bara. Vi drev bara med dig, jag skojar bara med dig, du är kung. Alltså jag vet inte om han är seriös eller inte. Hur grov var inte han? Han spottade i ord. Alltså, ja, det där, alltså, nej, alltså jag skojar inte, det där var ju sjukt. Nej, skitsamma, det roliga är att det där är typ kul på något sätt. Nu fick vi en titel till videon till er. Vi fick en titel. Det ringde precis vår största hater. Eller min största hater. Ja, så. Ja, han tyckte jag var kingen. Men alltså, han började skriva DM så här, bara, eller när jag lägger upp videon bara, hej, du tog med mig videon, hej, du är kung. Alltså, det är så. Vi ringer en till Nisse Hult. Vi ringer en brud faktiskt. Så det är då någon som har skrivit så här, sitt nummer här, bara, det är min kompis nummer, hon skulle freaka riktigt mycket. Det kan bli jävligt nice. Så vi ringer det här numret och kollar vad personen säger. Alltså, jag tror inte hon vet att jag ens kommer ringa. Eller jag vet inte, om hon följer mig så kanske hon ser det. Sätt min story att jag luktar, jag vet inte fan. Vi ringer och kollar. Välkommen till Telenor röstbrevlåda. Tillhör 073 efternamn. Ja, hej, det är Samuel här. Samuel vet så, kanske. Vet det, jag vet inte. Jag vet synd att du inte svara. Jag fan hade en riktigt rolig grej att säga. Ja, vet inte riktigt vad som händer just nu, men... Fan. Ska jag testa ringa igen? Vi ringer igen och kollar om hon svarar. Jag vet inte varför hon skulle göra det egentligen. Vill du inte vara? Åh, tjena, det är Samuel. Hej. Samuel, Sampe, jag vet inte, din kompis att jag skulle ringa dig. Är det Sampe? Jaha. Ja, tjena. Hej. Tjena. Hej. Tjena. Men vad gör du då, Victoria? Jag är på match i Limhamn, kolla på Rosengård. Oj. Ja, Malmö alltså, Malmö. Precis. Ja, men fan vad kul. Ja, jag vet inte, vad heter din kompis? Vad heter hon nu igen? Johanna eller? Var det Johanna? Vilma? Nej, Johanna var det. Det var någonting med J. Jojo. Någonting jojo typ. Jojo. På Instagram stod det typ jojo någonting tror jag. Stod det jojo? Vad heter hon efternamn eller vad? Nu har inte jag luren på mig just nu, men någon röd bild. Röd. Okej, jag vet inte. Skitsamma. Är ni i Malmö eller? Ja, exakt. Jag är i Malmö just nu. I Möllan, vet du vad det är? Ja, absolut. Ja. Ska du ut idag eller? Jag tror faktiskt det. Vi tänkte då till Etage. Nice. Nej, jag skojar bara. Jag är hemma i Stockholm faktiskt. Jag var bara, ja, okay. Det var jättedumt. Men jojo, alltså vad är det? Vet du sånt vad hon heter efternamn? Alltså jag var ju... Ska vi kolla? Jag kan gå och kolla här om du följer med en sekund. Då ska vi se här. Hon heter Jojo Frid. Ja, Johanna. Ja, exakt. Johanna Frid, exakt. Ja. Det är... Ja, men då borde du veta att hon heter Jojo på Instagram. Ja, 15. Och jävlar, du är såhär en poppisbrud alltså. Ja. Okej, okay, nice. Du, okej. Okay. Nej, okej, vänta. Jag har tre frågor till dig. Om du svarar rätt på alla de tre, då är du en riktig King Kong, okej? Okay? Ja, absolut. Okej. Okay. Kingeling, exakt. Okej. Okay. Ja. Ingen har haft rätt på alla tre hittills, så du kan bli liksom the number one. Så, okay. Min första fråga är, vilket... Ja. Okej, okay, vänta. Det är mål! Ja, okej, Johanna, vad ska jag säga om henne? Vad är frågan? Nej, det är inte om Johanna. Nej, okay. Det är nej, alltså det är bara random frågor som jag kommer ställa, alltså typ ish om mig lite grann, typ så här. Okej. Okay. Okay, så min första fråga är, vilket år startade jag med YouTube-kanal? Ja, men 10, 9, 8. 2013. Åh, jävlar! Det är rätt! Snyggt! Okej. Okay. Och då är andra frågan så här. Om jag är sugen på en hamburgare, vart drar jag då? Jag drar till BAP. Alltså okej, okay, alla vet om det. Och nu är då sista frågan här. Vad kallar jag en planta, en växt för istället för... Sobaya, okej, okay, det är rätt. Okej, okay. Det här är en applåd. Alla rätt. Jojo skrev, ring min tjejkompis, hon kommer bli jätteglad. Är det sant? Alltså vadå på... På Insta DM. Skrev det random? Ja, helt random. Nej, alltså jag tänkte... Samuel. Ja, jag kollar på dig, jag tycker det är skitfan. Ja, men fan... Tack så jätte... I Malmö så drar vi ut. Ja, men lätt, du vet ju jag filmar, alltså jag räcker ju en video nu. Alltså är det okej att ta med det? Jag tar med det. Okej, fan vad kul. Jag followar dig.
och ger dig full pot med like. Ja, men fan vad nice. Men då kanske vi ses i somras då. Jag vet, i sommar. Ja, men det är bara att skriva på DM. Det är bara att skriva på DM. Absolut. Ja. Tjena, hej. Läget nice. Tjena. King Kong, ah! Okay, nice. Hon hade full pot på alla frågor och vi hade ju typ isch lite gemensamma vänner lite. Det där var skitkonstigt, hon bor i Malmö. Känner du aromerna? Aromer. Fan, Tedo, stäng av! Nu tänkte vi ringa en sista person här. Jag scrollar lite DM här, så är en tjej som kommer upp här som heter Amanda. Hon skickar sitt nummer. Hon har skrivit catfish, Stockholm i sin profil. Och så privat. Vet inte riktigt vad hon menar med catfish. Att hon berättar liksom själv från början att hon är en catfish. Och jag tänker så här, det är upp till bevis nu. Och ringa och fråga damen. Vad är grejen liksom? Hallå. Tjena, är det Amanda? Ja, hallå. Ah, tjena, det är Samuel. Åh, oh, jävlar fan. Du vet hur kär jag är i dig. Oj. Ja, men vad fan, ska vi bli ihop då? Ja, på riktigt, på en gång. Ja, skitbra då. Ja. Ja, men kul. Fan vad nice. Då är vi tillsammans nu alltså. Ja, men vad kul. Okej, nej men du, jag har en fråga. Det står jag har fyra frågor. Okej. Okay. Första frågan. Det står catfish i din profil. Vad menar du med det? Vet man är ganska mycket finare på Instagram än man är i verkligheten. Det är så. Okej. Okay. Det där är jävligt, alltså det där är så här genuint, alltså det är så här ärligt liksom från början. Ja, fan, det är förvarning liksom. För alltså det är ofta man ser så här, du vet, ja men ja, folk på Instagram och bara jävlar, vilken var nice brud liksom. Och sen när man träffar henne i verkligheten blir det så här shit, hon var catfish, förstår du? Ja. Men du skriver liksom från början liksom catfish liksom. Det är jävligt nice. Nice. Okej, men då är det klart. Okej, nu är det så här. Jag har tre frågor. Om du svarar tre på alla dem, då kommer jag göra en grej. Så nu är det upp till bevis om du har bra koll på mig liksom. Ja, men då har jag ju fan inte. Jag är bara råkär. Du är bara råkär i mig, men du har inte bra koll på mig. Jag blir deprimerad och har kollat på mig. Jag vet inte. Jo, men det kommer jag aldrig på dig. Förstår du? Aha, oh, jävlar, alltså du är, aha, okej. Okay. Vi kör frågorna helt enkelt. Och då är första frågan så här. Alltså du får gissa bara om du inte vet. Okej, okay. Vilket år startade jag min YouTube-kanal? Alltså jag har ingen aning, du får ju ångest, jag är bara kär. Okej, okay. Du är bara kär, det är inget annat alltså. Okej, okay, men säg någonting bara. Jag är kär i mina burgare, det spänder. Du är kär i mina burgare, okej. Okay. Jag är kär i mina burgare, det spänder. Okej, men ja. Om vi bortser från det lite här då, gissa bara, vilket år? 5 år kanske? Vad sa du, 2000? Hur länge har du på kanske 5 år, vad är det året? Jag vet inte, nu är det 2019. 2014 kanske, 2015. Oh, okej, okay. Du hade fel på den, tyvärr, det var 2013. Ja. Men, då har jag två till frågor. Och den första, eller ja, den andra frågan lyder så här. Om jag är sugen på en hamburgare, vart drar jag då och käkar? Om kan det vara BAP kanske? Kan det vara BAP? Nej, det är faktiskt Donken. Nej, jag skojar bara. Det är BAP. Rätt svar är BAP och du har 5000 kronor. Nej, jag skojar bara. Fråga nummer 3. Vad kallar jag en växt, en planta för istället för planta, växt liksom? Åh, vänta. Jag har ingen aning. Vänta. Det här. Du satt diskuterat det här. Jag har några kompisar. Ja, ja. Ja, men du har ingen aning. Fråga om hon vill ha livlina. Vill ha en livlina? Ja. Okej, okay. Jag säger första bokstaven. Z. Vad fan, vet du vad? Alltså, det här är orättvist. Jag vaknade på en halvtimme sedan helt. Oj, ja, vänta, vakna. Klockan är typ 6 på kvällen. Okej, Z-U. Zoo. Jag har ingen aning, vad i helvete. Sobaya. Ja, sobaya. Ser du en växt, en planta, då är det liksom, man kan ju säga växtplanta, men det är så här, sobaya, det är så här, det är det här. Men fan vad nice, vart det bra krök igår då? Ja, men det var bra. Vart var det någonstans då? Alltså? Hemmafest alltså. Du, nu tänkte jag faktiskt gå och köra lite bänkpress här och käka en hamburgare. Ja, det är klart. Ja, det är ganska vanligt liksom. Så får jag säga tack och hej. Ja, tack, hej. Hej. Ja, nej men hon var fan trevlig ändå, hon var trevlig. Protein, godis. Nej. Jo. Bevels. Nej. Volt. Var det gott? Det är fan jävligt gott. Oh, jävla, ett tjo. Nej, jag vill inte ha den där. Jo. Nej, gabba stort. Jag vill inte ha den där. Gabba stort. Jag vill inte ha den där. Där. Mm. Har du mer så här paket eller här ända? Jag har lite mer faktiskt. Då tar jag händerna här. Vänta, Daniel. Du minns när du kom hit? Då sa min morsa att hon blev jävligt arg på mig för att jag hade gjort en grej. Vad har du gjort?
Den där har käkat precis. Och nu bara, fy fan vad gott, jag vill ta hem de här grejerna. Vad har du gjort med dem? Jag har inte gjort någonting med dem. Men vill du veta vad de är gjorda på? Vill du nej. Vill du veta vad de är gjort på? Skit. Nej, vänta. Samuel, alltså. Okej, okay, kom hit, kom hit. De är gjorda. Vänta, säg inte, jag måste bara skölja munnen. Han älskade dem ju. Alltså, jag har faktiskt testat också. De är ju goda, det är inget fel. Vad är de gjorda på? De där är gjorda på myror, gräshoppor och sischor. De är fan jävligt goda. Men du vet, vet du hur mycket protein är där? Ja, de har väl kött och grejer. Alltså det där. Jag sa till min morsa att de där var veganska. För hon är typ vegetarian eller vad det är. Så käkade hon de där, så säger jag, du åt precis myror och gräshoppor och grejer. Alltså, nej, fan, kött. Alltså, tänk på att du äter en myra just nu. Ja, tänk fan, på gräshoppor och grejer. Alltså hon, min morsa har varit så jävla arg på mig. Det var helt sjukt. Edvard Munch. Vet du vem det är? Vet skriet, den tavlan? Det här. Glöm inte att panta dem med det här. Det är så jävla... Tre dagar! De tillbörjar det här. Glöm för fan inte att panta dem med det här. Glöm inte att panta! Glöm inte att panta! Nej, men helt ärligt, om ni faktiskt panterar era burkar och klickar på länken här jag har i beskrivningen och skriver motivering till varför du är kingen och ja, men swishar, säg att du pantar 20 burkar på 20 spänn, du swishar de här 20 kronorna till det här numret och skriver motivering i länken här down below varför du vill ha 2 VIP-biljetter till DreamHack Summer eller DreamHack Winter, så kan du faktiskt vinna det, för det är inte alls många som är med och tävlar om det. Så om du vill ha en chans, kolla länken down below i samarbete med Pantamera. Hur som helst, hur som helst. Tack så mycket för att du kollade på videon. Om du vill att jag ringer folk igen, skriv i kommentarsfältet om du tyckte det var nice. Lämna like på videon, prenumerera på kanalen, det är ny som jag sa 1000 fucking gånger innan. Ni såg ju statistiken liksom. 99% så jobbar inte det, är helt sjukt alltså. Glöm inte att följa mig på Instagram också, SampeV2. Jag försöker mig hålla updated där. Och ja, men typ som nu när vi filmar videon, då la jag upp på story liksom. Men ska jag ringa eller inte, så då kanske du missar sånt här grejer. Om du inte följer mig så följ mig på fucking Instagram. Ha det bra, hej!